Ja, det är väldigt ovanligt. Jag har ju studerat väldigt många situationer där poliser har skjutit, och att det händer har varit väldigt, väldigt ovanligt. Det vanliga är ju att vi har en ordningspolispatrull bestående av två personer, två poliser, och så hamnar de i en akut nödvärnssituation och så skjuter en av poliserna för att försöka klara av den här situationen. Så det här är väldigt ovanligt. Hur vanligt är det att svensk polis avlossar verkanseld som leder till dödsfall? Ja, alltså om man går tillbaka och tittar de senaste decennierna, så i genomsnitt har det varit drygt en person om året. Men så hände någonting för ett par år sedan, att vi fick en uppgång, och sedan så till 4-3 och så gick det tillbaka. Men i år verkar det vara något exceptionellt som har inträffat när vi nu är inne på det sjätte dödsskjutningen. Avslutningsvis då, Johannes Knutsson, när du nåddes av den här senaste i raden av dödsskjutningar och informationen om den, en 20-årig man beväpnad med en plastpistol och som dessutom hade både Downs syndrom och autism, vad tänkte du då? Nej, alltså det är så här att när man i en situation där polis kommer till plats, det är otroligt svårt att på avstånd bedöma om det är ett verkligt vapen eller inte. Men jag vill inte gå in och kommentera det här fallet. Jag vet alldeles för lite om det. Men i såna här situationer och de fall jag har granskat, så på avstånd att bedöma om ett vapen är riktigt eller inte, det är inte lätt. Men det här fallet är exceptionellt. Längre vill jag inte sträcka mig.